Hej, jag heter Karina och jag är biträdande rektor här på Anna Whitlocks gymnasium. Nu är vi påsklov och det är tomt här i skolan. Det har det varit några veckor dessförinnan. Vi saknar er elever. Så jag tänkte jag skulle spela in en film till er. Jag står i biblioteket och det passar ju bra med dessa gula färger nu i påsktider. Och så har jag ställt mig bredvid en av skolans tavlor. Stockholm Konst lånar ut bilder, skulpturer, grafik till oss här i skolan. Som gör att vi ska bli inspirerade och kunna ta del av det här på många olika sätt. Lena Kronqvist är en konstnär, en av Sveriges mest kända konstnärer idag. Som har målat och tecknat och skulpterat i många, många år. Och den här målningen som jag står vid nu, som hänger i biblioteket, heter Stenen. Många säger att Lena Kronqvist, hennes motiv är skrämmande eller läskiga. Men jag har alltid fascinerats av Lenas målningar. Och redan när jag gick på gymnasiet så tyckte jag att det här var ett häftigt uttryck. Den här stenen i bilden, den kan man ju se som en isolerande del, eller att man ska ha ett avstånd från varandra. Det är två ungdomar som ligger här bredvid varandra. Kanske i en säng, kanske på en soffa. Den kan vara skrämmande, men jag tycker också att den sätter igång fantasin. Just nu, i dessa virustider, så ska vi ha social distans till varandra. Men det är inte alltid den där distansen är självvald, till exempel. Just nu kan man också, eller det är en utställning just nu ska jag säga, på ett av Stockholms vackraste konstmuseum. Det är ute på Djurgården och på Prins Eugens Valdemarsudde. Men tillfället stängt, som här i skolan, på grund av viruset. Men man kan gå in på deras hemsida och där kan man se lite, de har några filmer om Lena Kronqvist, och man kan också titta på lite bilder och läsa om det här konstnärskapet. Och så hoppas vi att vi kan gå och titta på Lena Kronqvists bilder i höst, för det håller på hela september ut. Och med det så önskar jag en fortsatt skön och förhoppningsfull glad påsk till er alla där hemma. Och så hoppas jag och alla här på skolan att vi ses snart igen. Hej då!